Under mitten till och med slutet på 90-talet så jobbade jag åt försvaret. Jag var anställd som instruktör och kom då i kontakt med den civila bevakningsbranschen också. Så 2001 så startade jag ett bevakningsföretag. Ett auktoriserat bevakningsföretag som då fick namnet Nyx Security. Idag, 9 år senare, så är vi fortfarande ett auktoriserat bevakningsföretag. Men det vi har gjort är att vi har renodlat vår verksamhet och satsat på någonting helt nytt. Det är alltså att driva kameracentral. Man kan säga att vi jobbar med realtidsvisuella kontroll- och säkerhetstjänster. Och för att man bland annat ska förstå det så kan man säga att vi monterar upp kameror, eller så använder vi kundens befintliga kameror. Vi belägger dem med intelligent videoanalys och får dem sen att detektera det kunden vill att de ska detektera. Man måste förstå som entreprenör att ibland så är det motgångar och man måste kunna ta dem. Och har man mottot att efter regn kommer sol så klarar man sig ganska långt. Nu har vi lyckats bra, om jag får säga det själv, att övertyga den svenska marknaden om att det här är framtidens bevakning. Målen kommande år och den stora utmaningen, det ligger att få övriga världen att förstå det. Vi kan väl börja med Norden och sen Europa. För mig kan man säga att det finns en vis entreprenör i Sverige som en gång sa att ännu är det mesta ogjort, och jag skulle kunna planka det uttrycket och säga att min produktportfölj kommer aldrig att bli full. Är inriktade inom något som vi kallar ID Solutions, där vi säljer system och vi tillverkar företags ID-kort med multifunktioner, passage och copyprint och sådana saker. Det gäller nog att driv och engagemang såklart och brinna för det man gör. Största utmaningen är våra utlandsetableringar. Vi påbörjade det i somras, etablerade i Danmark. Men nu är det övriga Norden som står inför dörren här. Och sen handlar det även om att lyfta medarbetarna. Det gäller att vara lyhörd, tror jag, och våga ta tag i problemen som dyker upp. Det är nog det svåraste som ledare. Det gäller nog att ha lite roligt under resans gång och våga njuta lite.